det är ju förskollärarens uppdrag att arbeta med språkutveckling. Och det står ingenstans i läroplanen att det är enskilt svenska språket, som du sa Pernilla, utan det är ju alla de språk som vi omger oss med i den grupp med individer vi har. Vi måste vidga våra tänkande där kring språkutveckling så vi får med de språkerna som vi har på förskola och hur kan vi jobba med alla språk. Och kanske inte just en specifik tid en dag i veckan, utan att det här ska ju liksom, vi ska kunna säga att det här ingår faktiskt i barnets vardag. Mm. Här har vi lite exempel på hur vi jobbar med dokumentationer. Barnen själva använder sig av picolage och gör dokumentation här på en vandrande pinne har hon gjort. Våra husdjur som vi har här på förskolan. En tjej här som har ritat av en elefant. Och hon har skrivit elefant på svenska och direkt efter så skrev hon det på kurdiska. Så barna sätter ord på sina dokumentationer på flera språk automatiskt. Många gånger pratar vi om att barn ska ha ett rejält inflytande på sin vardag i förskolan. Det som är ett rejält inflytande för mig, det är ju när barnen är med och påverkar hur vi utformar verksamheten. Och då ingår ju definitivt språken. Sen så är det ju inte så att vi förskollärare kan lära oss somaliska och arabiska och kurdiska och alla de här språken som finns i vår vardag. Men vi måste hitta ett arbetssätt där vi kan jobba med de olika språken utan att vi kan prata dem. Vi måste ha ett förhållningssätt att börjar vi att jobba med ett visst projekt så kan vi skaffa oss en ordbank där vi kan stödja barna i och sätta ord på saker och ting på deras modersmål. Men det blir ju lite grann samma sak som när vi måste ta oss an ett nytt utvecklingsområde gällande som för en tid sedan IT och teknik som var så jobbigt att ta sig an för man tyckte upplevde inte att man kunde det som personligen då som pedagog. Man måste ju ta sig an det och man måste också ta sig an då och jobba med språk. Och idag finns det ju så hemskt mycket olika informationsteknik att använda sig av. Så idag är det ju inte omöjligt på något sätt att jobba med flerspråkighet även om inte vi själv kan språken. Sebende. Vad kör ni på för språk nu? Kurdiska. Ser, det betyder huvud. Kunalut. På läppen ska jag trycka. Okej, vi trycker på läppen. Det är panna. Now ciao. Leo. Vi har ju, när det är födelsedag så har vi ordnat med QR-koder. Så beroende på vilket språk det är så använder man den här appen för att läsa av QR-koden. För då kan man lyssna på olika födelsedagssånger för olika språk. Jag tror att det är den. Mm. Så, och så får du välja vilket språk du vill ha födelsedagssången på. Den arabiska. Ska du prova? Prova den. Överlag på dirigentens förskola tror jag det är ungefär 15 olika språk. Och sen så ger ju det ett ypperligt tillfälle att faktiskt bjuda in vårdnadshavare in i vår verksamhet. För vi behöver dem också. För de är också en otrolig resurs. Vi har ju många frågor att ställa till föräldrarna att vara delaktiga i det här. För de sitter ju med en kunskap som inte vi har. Och det handlar ju inte bara om språken utan det handlar ju också om kulturen i sig. Det interkulturella arbete vi bedriver i förskolan där man lyfter olika traditioner från olika delar av världen och man lyfter olika språk är en del av integrationsarbetet. Vi är en stor del av integrationsarbetet i samhället. För det är de här barnen som ska växa upp i vårt samhälle. Modersmålslärarna är ju en viktig tillgång för oss. Men vi måste bjuda in dem i verksamheten så att de blir en del av den verksamhet vi bedriver. Så att det inte sker i små öar för sig. För som det har sett ut tidigare så plockar modersmålsläraren gärna ut barnet ur
den kontext där barn faktiskt är i den lek och det sammanhang som barnet är, och bedriver 45 minuters undervisning i modersmålet. Men det måste ju ingå i den verkligheten som barnet är i, och det blir också en väldigt intressant utveckling i hela gruppen då, för att barn blir ju mer intresserade av språk, och när man arbetar på det sättet så börjar de ju jämföra språk, och det är också en väldig medvetenhet för de här barnen om att vad mycket olika språk det finns och vad många språk är lika och vad många språk är väldigt olika. Det är också en viktig del, tror jag. Hej alla barn! Hej! Hej! Vi kom hit att vi ska ha lite samling. Ja. Men i den samlingen ska vi räkna hur många barn sitter här. Ja. Eller hur? Ja. Då börjar vi här. Ikram. Nej. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det är bara 6 barn som sitter här idag. Ja. Ja. Men vi brukar också räkna på andra språk. Eller hur? Mm. Det kan vi. Mm. Ja. Vi kan räkna på ditt språk. Vad är ditt språk, Ikra? Somaliska. Somaliska. Och din syster Isra kan hjälpa till, va? Så ska ni räkna. Mm. Kuru, Labo, Söde, Afar, Sham, Leh. Var det bara Leh? Det betyder 6. Det var 5. Ja. Min tur då. Är det din tur nu? Mm. Ja. På arabiska. Ja. Börja här. Okej. Okay. Mm. Vad heter min klaver för vad sitter? Och det betyder? 6. 6. Precis. Stefan, är det din tur nu? Hur ska vi räkna? Vi ska räkna på serbiska. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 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 7
Är det din tur? Ja. Hur ska du räkna? Polska. På polska. Då börjar. Jeden, dva, tju, štere, pjen, šest. Šest. Precis. Och det betyder sex, eller hur? Mm. Och serbiska och polska, det är lite lika, va? Mm. Vi förstår lite varandra. Och Maja, din tur. Hur ska du räkna? Kurdi. På kurdiska, på sorani. Ja. Räkna. Ek, två, tre, två, pent. Och shesh. Shesh. Det är shesh, eller hur? Ja. Bra, vad duktiga är ni. Och Susanna räknar också på sitt språk, va? Ja, vilket språk har jag då? Slovenska. Jo, slovenska, eller hur? Och jag räknar så här och börjar med Maja. Ena, två, tre, fyra, fem, sex. Ska vi sjunga Broder Jakob på olika språk? Och det kan ni på somaliska. Och kan du också på... Men inte på polska. Nej, på polska finns inte, det jag vet jag. Inte. Nej, men på somaliska kan ni, eller hur? Men först sjunger vi på svenska. Sen sjunger vi på... Somaliska. Somaliska. Sen kanske på engelska också. Ska prova. Mm. Då kör vi. Broder Jakob, broder Jakob, sover du? Sover du? Hör du inte klockan? Hör du inte klockan? Din, din, don. Din, din, don. Och på somaliska.